heter William Johansson och är 13 år gammal. Jag slutade precis på hockey och sen ville jag göra någonting. Så det var liksom, tänkte karate. Det är lite pirrigt. Man har ju inte känt någon och då skulle man bara börja karate. Ja, det är roligt och man lär sig så olika katas heter det. Och fysisk träning också. Först så brukar vi hälsa på varandra och på vår tränare. Vi brukar stretcha lite. Och sen brukar vi typ göra övningarna och sen stretcha lite i slutet. Det är ganska fysiskt för man måste vara snabb och alla kan göra det om man läser alla saker.